har tvivlat på mig själv, känt mig trist och anonym. Men jag har insett någonting nu, ja nu vet jag vem jag är. Har en Corolla och en fru som tränar kor. Mitt favorit, du tycker toppen och ibland är det kanon. Surround-systemet står och skräpar på min vind. Har en provmånad på Netflix och min favofilm är hit. Jag är medelmannen. Trodde allt jag sa var fel. Såg mig halv när jag var hel. Men det som gör mig speciell är att jag är så generell. Har fadderbarn, minns inte var han kommer ifrån. Min son har fått en iPhone men får inte dricka läsk. Kan känna skillnaden på lager och på ale. Jobbar på sälj förut men nu är jag på sale. Kort dagar i veckan ligger bara en. I Thailand blir det lite mer, låt säga 2,25. Jag är medelmannen. Onsdag 27 augusti i Kanal 5.